Du lyssnar på 5 minuter med Gud, en podcast från tidningen Dagen. Med mig, Hanna Simonsson. Och mig, Sebastian Staxet. Tredje söndagen i påsktiden. Tema, den gode heden. Johannes evangeliet kapitel 10, vers 1-10. Sannerligen, jag säger er, den som inte går in i fårfällan genom grinden utan klättrar in på ett annat ställe, han är en tjuv och en rövare. Men den som går in genom grinden är fårens hede. För honom öppnar grindvakten och fåren hör hans röst, och han ropar på sina får med deras namn och för ut dem. När han har släppt ut sina får går han före dem, och fåren följer honom därför att de känner igen hans röst. Men en främling följer inte utan springer ifrån honom, därför att de inte känner igen främmande röster. Denna bild använde Jesus när han talade till dem, men de förstod inte vad han menade. Sedan sa Jesus, sannerligen, jag säger er, jag är grinden in till fåren. Alla som har kommit före mig är tjuvar och rövare, men fåren har inte lyssnat till dem. Jag är grinden. Den som går in genom mig ska bli räddad. Han ska gå in och han ska gå ut och han ska finna bete. Tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och döda. Jag har kommit för att det ska ha liv, och liv i överflöd. Jag har kommit för att de ska ha liv, och liv i överflöd. På ett annat ställe i Bibeln så står det att vi ska nå fram till Guds barns härliga frihet. Att det finns alltså ett liv som flödar av liv. Den som tror på mig, ur hans innersta ska strömmar av levande vatten flöda fram. Det är alltså ett liv med den heliga ande. Ett liv med Guds liv inne i vårat liv som flödar utav liv. Tjuven, djävulen, han kommer för att stjäla, slakta och döda. Men Jesus, han har kommit för att vi ska ha liv och liv i överflöd. Vi ska inte bara överleva, utan vi ska leva. Det är en stor skillnad på att överleva och leva. Så du kan ställa dig frågan idag om du känner att du har liv. Om det finns liv i ditt liv. Alltså om det finns ljus, om det finns glädje, om det finns hopp, om det finns frihet. För om du saknar de här fundamentala byggstenarna för ett liv med Herren, då finns de tillgängliga för dig. Självklart får vi gå igenom prövningar, självklart får vi gå igenom säsonger där det är tuffare än andra säsonger. Men i allt så ska vi vinna en överväldigande seger. Genom allt detta vinner vi en överväldigande seger genom honom som har älskat oss först. Allt förmår jag i Herren som ger mig kraft. Herren är min herde och mig ska inget fattas. Gud är en rik Gud och han är en generös Gud. Så gå ut och hämta det livet som han har dött för att ge dig. Fader, jag tackar dig, Herre, för att du är en god Gud. Jesus, jag tackar dig, Herre, för att du är våran herde och för att vi som är dina får känner igen din röst. För att du är en god herde som ger oss bete, som ger oss vårt dagliga bröd varje dag och som förlåter oss våra synder så som vi förlåter dem som skyldiga oss är. Herre, jag tackar dig, Herre, för att du leder oss in i ett äventyr tillsammans med dig och för att du ger oss kärlek och nåd varje morgon. I Jesu namn. Amen.